Elfte söndagen efter trefaldighet, Matteus evangeliets 21 kapitel. Vad säger ni om det här? En man hade två söner. Han vände sig till den ene och sa: min son, gå ut och arbeta i vingården idag. Han svarade: nej, det vill jag inte. Men sen ångrade han sig och gick. Mannen vände sig till den andre och sa samma sak. Han svarade: jag ska gå, herre. Men han gick inte. Vilken av de båda gjorde som fadern ville? De svarade: den första. Då sa Jesus till dem: sannerligen, tullindrivare och horor ska komma före er till Guds rike. Korset och stiletten, kommer du ihåg den boken? David Wilkersons bok från början av 60-talet med berättelsen om hur den fruktade gängledaren Nicky Cruz i New York lämnade ett liv av droger och våld för ett liv av tro och hopp och kärlek. Jag minns att jag läste den här boken någon gång i tonåren och verkligen drabbades av den. Dels för att den handlade om sånt som lilla oskyldiga Atlantis jag inte visste ens fanns. Brutalt gängvåld och sådär. Och dels för att Nicky Cruz omvändelse var så dramatiskt annorlunda mot den sorts kristendom som jag hade mött. Den där man liksom bara trodde och gick i kyrkan av födsel och ohejdad vana, fjärran stiletter och omvälvande omvändelser. Barnsligt och blåögt naturligt, jag vet. Men det var så då för mig. Nicky väcktes till tro av Kristi kärlek genom pastor Wilkerson. Han var en sån som först sa nej och sen sa ja. En sån som andra definitivt sa nej till. Sådana som jag som själva hade sagt ja men sen inte gjort något. Vem är ni att döma mig, säger Jesus till de religiösa makthavarna. Några rader högre upp i den här texten. Vem är ni att döma mig? Ni vars auktoritet och vars trovärdighet är lika tom och innehållslös som ett urblåst ägg. Och vem är ni att döma andra? Berättelsen om Nicky Cruz, hans omvändelse och det som kom att bli hans missionsorganisation bland ungdomar i New York. Det är tydligen en av de mest spridda kristna böckerna någonsin. Mer än 15 miljoner exemplar. Översatt i mer än 30 språk. Varför då? Jo, för Nicky, han var. Inte, han bara inte syntes inte bara vara. Det vittnesbördet, det griper mig fortsatt. Ännu 50 år sedan jag ställdes inför det för första gången. Mycket mer än jag anade den dagen.